var till Gustav Fröding så hans lilla visa om var, så är den skriven på dialekt. Och då drar jag mig till minnes den där värmländska lärarinnan som hade en lektion i svenska för sina elever. Och då sa hon, det heter inte öm och köm och söm. Det heter om och kom och som. Och nu tar vi ömmet för att börja igen. Och då tänkte jag att varför ska han skriva på värmländska? Man kan skriva på norsemål. Jag tänkte sluta med en liten dikt på norsemål. Men visst är vintern rent för lång. Visst var det som artjankt. Jag snöar driv för län någon gång. Men kan det vara tankt att det ska vara en token kört? Och kring om jul ger det sig mört att den förtjänas som förstört. Då kan man föra lagt. Då kan man föra lagt ett vorn. Då snön ten borta gärna. Man vet inte hela ordkärnskog. Det ger inte barnen kära. Det ger det slut vid all iskläck. Man ställs i den solskinsväg. Snart blomföll både regn och hajk. Och fåglar bara äla. Nu släpper man ut av sopa och bro. Nu kan man ställa bort kvästen. Men följe med snettböck av lona har ett skåk och träst. Och gauken har man dag. Och himlen ger sig ljus och blå. Och tröna elum kripp och fader ut vid veakäst. Nu är det slut om bära ven och lägger på i panna. Nu släpper man gå och frys om ten. Snart bör i förvorarna. Att potat lamm är här och på. Och se potäten, stora små. Vi hoppas att viket fas är mycket potat vann. Snart blåser sådana kan ni tro. Snart grönskeller i löv. Och solen var så varm och god. Vi tror nog vi behöver. Och björn, nu för han vanker ner. Han gett nog sett sig brann och sten. Han tar för känt sig huvudet. Halle vintern är han söver. Och häran, genom tar han mat. Utöver bosken där vi talar. Och i tjorta har han huvud av. Nu har han brun överallt. Och häxbit. Då funderar man att som han häck på tag ibland. Då vore det konstigt om inte han skulle ha vad gift i skallen. Ja, det var lite lagn, ska jag säga, så komma första blommen. Borta ska vara för getmig ejder ut på dänkelsrommen. Då vintern som har fjurne av. Då skulle vi bli föreslå. Vid öppen första döna gå. Och så hälsar vi vår välkommen. Tack. Kära ni, vilken längtan poeten Erik har gett oss. Vilken längtan till våren och sommaren, att du var en sån poet. Tack Erik, får vi en jättevarm.